Ikväll har jag bjudit tjejerna från New York-resan i somras och har självklart valt Manhattan pop-art-tema på dukningen. Och för att imponera lite extra på tjejerna så ska jag göra en servettvikning som heter Näckrosen. Om man har gjort loppan som liten så har man ungefär aning om hur man gör. Man viker in de fyra hörnen. Viker in en gång till alla fyra hörn. Trycker till ordentligt så att det inte fäller ut sig. Och så vänder vi. Och gör exakt likadant en gång till alla fyra hörn. Sen håller vi emot i mitten med den lilla handen och så vecklar vi ut näckrosbladen. Först de fyra i hörnerna. Och till sist de fyra i mitten. Så, har vi lilla näckrosen. Och det känns ju lockande att lägga någonting fint i. Ikväll har jag valt att lägga en utslagen vit tulpan.